punkten. Digital delaktighet är ju en grunden demokratisk fråga, såklart. Och vi måste fråga oss, tycker jag, vad det handlar om är ju inte en teknisk fråga, utan det är lusten till att vilja lära, motivationen. Vad är det som gör att vi går från att inte vara med på internet, eftersom det är så pass många som står utanför då, så är det en viktig fråga. Och vad är lusten till att lära? Vad är det som gör att man tar steget in? Och hur kan vi bidra till det på olika sätt i från olika organisationer?